Välkommen till Schenströmska herrgården. Vi står för stolthet och tradition i bländande miljöer. Här blir du omhändertagen av kunnig och erfaren personal. Schenströmska herrgården är det perfekta valet för konferenser och kurser i gammal bruksmiljö. Byggd 1762 erbjuder herrgården oslagbara miljöer både inne och ute. Förutom företagskonferenser erbjuder vi också båtcharter, weekend och bröllopsarrangemang. Unna dig en måltid från ett kök som verkligen bryr sig om maten. Vi har en unik vinkällare med ett stort sortiment. Ingenting är omöjligt på Schenströmska herrgården. Besök vår hemsida idag för frågor eller bokning.